Vann du? När stack du då? Ah, det var 2,5 mil kvar till mål i en backe där. Backen efter bergspris. 2,5 mil? Fy fan vad starkt. Hur mycket vann du med? Det var kanske, han har varit en minut. Vem var tvåa, trea? Emil var nog tvåa och Seglan trea. Okej. Okay. Höll de ihop eller var de en och en? Nej, de kom samlat på slutet. Okej. Okay. Vet du vem som var fyra? Var det Axel kanske? Ja. Och så Flockart femma. Han sa väl femma. Ja, det gick bra. Jag ska kolla upp det här, så ska vi göra tvärtom. Du kollar upp.